Kabels modellprogram består av flera olika modellserier. Var och en med sina specifika fördelar i varierande storlekar med flera planlösningar och tillvalsmöjligheter. Men låt oss göra klart att det inte finns några skillnader när det kommer till Kabels alla grundläggande kvaliteter och fördelar. De får du alltid, oavsett vilken modell du väljer. Kabel är en svensk tillverkad husvagn. Alla husvagnar produceras i en mycket modern anläggning i Tenhult som ligger i Småland. Daniel Hjaldemark heter jag och jag jobbar med försäljning på Kabel. Redan från början har vi ansträngt oss för att göra Royal till något speciellt. Det här är en husvagn som innehåller det mesta av det bästa redan i sitt standardutförande. Idag är Royal den kabelmodell som vi säljer allra mest av. Royal vänder sig till dig som vill ha ett välutrustat mobilt hem utan kompromisser. Idag ska vi titta lite närmare på vår nyhet för 2019, Royal 740 DGDL som är en barnkammarvagn. Och en utveckling på vår barnkammarvagn Classic 660 GDL som har varit väldigt populär. Det man får extra i Royal-utförandet är en väldigt hög standardutrustning och den ska vi kika närmare på nu. Royal 740 DGDL är en rymlig familjevagn och den kan man då få med både enkelaxel och tandemaxel som i detta fallet. Enkelaxel eller tandemaxel väljer man beroende på vilken total lastvikt man vill ha på ekipaget. Karosslängden på denna är 7,41 lång och den är 2,50 bred, alltså king size bredd. Då börjar vi fram på vagnen och ska gå igenom standardutrustningen som finns i en Royal. Närmare bestämt nu sitter vi vid draget. Och på Kabe Royal-vagnar har vi ett system vi kallar för Safety Driving System. Det innebär ju då att vi försöker bygga produkter som är så säkra som möjligt på vägen. Standard i en Royal innebär då att vi har en krängningshämmande axel som mildrar effekterna ifall det blir wobbling på ekipaget. Till detta så har vi förlängda dragbalkar för att få ner den här krängningshämmande kraften. Till detta så är det standard på Royal även med ett elektroniskt styrt antisladdsystem om det blir för stora krafter. De här delarna sammantaget gör att våra husvagnar ligger väldigt bra efter en dragbil på vägen. Om vi tittar in i gasolkofferten så har vi en del grejer som är värt att trycka på. Dels så har vi en belyst gasolkoffert så att man enkelt hittar sina grejer i vagnen. Vi har ett utvändigt gasoluttag som standard i våra vagnar om man vill till exempel koppla på en grill eller något liknande. Och utöver detta så finns det även en delbar plastmatta så att man enkelt kan hålla rent och snyggt i gasolkoffern. Kabels vagnar har även en läckindikator för gasolsystemet och en täckkåpa över draget. En annan praktisk detalj som finns på alla våra husvagnar är vår skidfackslucka. En lastlucka med en utdragbar låda. Givetvis så har vi belysning här i och hela facket är uppvärmt. På våra Royal-vagnar har vi som sagt en väldigt hög standardnivå. Tittar vi utvändigt här så har vi den släta plåten som är standard på Royal-produkterna. Ljuslisten som löper ut med hela vagnens sida är också standard och till det så har vi fönster i dörr, standard. Det som dock är standard på alla våra husvagnar och även på Royal då är våran myggnätsdörr. Alla vagnar i Royal-serien har 14 tum svartkromade aluminiumfälgar och däcken är av märket Continental. Det sitter även stänkskydd som standard. Fönstren som vi använder på våra husvagnar är egenutvecklade och har ett väldigt högt isolervärde. Glasen är av dubbelglas och är till det steglöst öppnings- och stängningsbara. Mörkläggningen vi har i fönstren tillsammans med myggnätet är också steglösa. Royal-vagnarna har en utomhusdusch, vilket är en extra uppskattad del av standardutrustningen, speciellt för barnfamiljerna. Konstruktion, isolering, ventilation, kaross är alla välbeprövade kabellösningar. Och snickerier, fönster, inredning, kök och badrum är av högsta kabelkvalitet. Men det ska vi titta mer på senare. Invändigt har Royal 740 DGDL en bostadsyta på 15,5 kvadratmeter. Och den är planerad utifrån barnfamiljens behov och önskemål.
Alla kabelhusvagnar har en mjuk takmatta som hjälper till att isolera mot ljud utifrån, men även att ta upp ljudvågor inne. Till det har vi en väggmatta som också hjälper till att fånga upp ljudvågor, men även kondens som blir inne i vagnen. När familjen består av flera personer är det extra viktigt att ha gott om utrymmen och förvaring. Den stora U-formade sittgruppen har dynor av högklassigt möbelskum, kallat premium foam, som skärs i en ergonomisk utformning och kläs därefter i möbeltyger av kvaliteter med mycket hög slitstyrka. Royal-serien har 5 olika textilkollektioner som ni kan välja mellan och 3 i skinn som tillval. Dynorna är försedda med antiglidfunktion på undersidan så att de ligger stadigt på plats. I Royal finns både nackkuddar och prydnadskuddar till soffan. I soffan döljer sig centraldammsugaren som är standard i Kabes Royal-vagnar. Bordet har en extra utdragsskiva, något som är väldigt praktiskt när man sitter många runt bordet. Precis innanför dörren finns ett uppvärmt skofack. Här finns en kraftfull multimediaspelare från Kenwood med CD-radio, blåtandsfunktion och högtalare fram och bak, och till det en kraftig subwoofer. Takfönstret är av typen Heki 2. Som vi kan se här så har Kabes Royal-vagnar ett mycket välutrustat kök. Vita bänkskivor och detaljerna i hög blank vit folie ger köket en modern och inbjudande atmosfär. Arbetsbänken är mjukt rundad med en diskho och en trelåg gasolspis som har delat glaslock och kan användas som en extra avställningsyta. Royal-vagnen brukar ju vara utrustad med en fyrlåg spis med ugn, men just den här modellen har vi valt en trelåg spis och istället satt in den här eleganta tech-towern med 177 liters kylskåp, kyldfack på 35 liter och en inbyggnadsugn som integrerad i enheten. Alla lådor och luckor i köket är försedda med soft close och centrallås. Köksfläkt och skärbräda finns som standard. Långsidans fönster är inramat av överskåp och en låg hutch som fungerar som avställningsyta och snygg förvaringsmöbel. Alla husvagnens snickerier har Kabes nya stilrena design med infällda luckor och garderobstörrar. Garderoberna är rymliga och praktiskt inredda med hyllor och hängmöjligheter. Dubbelsängen är äkta Kabe-komfort i form av en bekväm spiralmadrass, extra tjock bäddmadrass samt ställbar huvudände. Dubbelsängen är uppfällbar och under bädden finns ett stort och lättåtkomligt förvaringsutrymme. Här finns dubbla USB-uttag vid sängen. En vädringslucka sitter praktiskt placerad vid sängen. Badrummet är placerat i den bakre delen av husvagnen, i anslutning till barnkammaren. Det är ljust och välutrustat med dusch, vridbar toalett, tvättställ och handdukstork. Kring tvättstället finns praktiska över- och underskåp som gör det lätt att hålla ordning på alla badrumsartiklar. Längst bak i vagnen är ungdomarnas eget rum som avdelas med ett draperi. Här finns en stabil tvåvåningssäng, trevåningssäng finns som tillval, samt 2 sittplatser och ett bord. Dinetten är nedbäddbar och kan enkelt göras om till en lite mindre extra sängplats. Ett utdraget tv-fäste ingår som standard även här i barnkammardelen. Nu ska jag berätta lite om Kabes överlägsna året runt egenskaper. Bara att skruva upp värmen när det blir kallt kan man tycka. Men faktum är att värmen bara är en av flera avgörande ingredienser om man vill bygga husvagn som verkligen tål att användas i alla väder, både under den kallaste och varmaste årstiden. Kabes husvagnar är konstruerade och byggda för det skandinaviska klimatet.
Det innebär att vi aldrig tar några genvägar när det gäller isolering, ventilation och uppvärmning. Alla husvagnar från Kabe garanterar skön komfort hela året, bland annat genom ett riktigt bra vattenburet golvvärmesystem. Royal 740D GDL erbjuder alla Kabes fördelar, som bygger på mer än 60 års erfarenhet och utveckling för att leva upp till de tuffa kraven från det skandinaviska klimatet, såväl sommar som vinter. Det sköna inomhusklimatet skapas av Smart Climate System. Den unika kombinationen av isolering, ventilation och vattenburen golvvärme som ger Kabes husvagnar sin erkänt överlägsna året runt egenskaper. Royal 740D GDL är dessutom utrustad med det sofistikerade golvvärmesystemet AGS 2 Pro, där golvvärmen kan styras separat och du kan välja att ha den igång eller avstängd, exempelvis på natten. Följande ingår alltid som standard i husvagnarna från Kabe. Vattenburen golvvärme med Alde kompakt värmepanna. Maximerat med element för vattenburen värme. Optimerat ventilationssystem, effektiva luftflöden, kalla som varma dagar. Kabe iWall, stabil kaross som klarar extrema temperaturer. Väl isolerande fönster med dubbelglas. Kabe Variovent. Isolerande friskluftsintag. Inredning anpassad för optimal luftcirkulation. Vinklad kablageränna. Överskåp med inbyggda luftkanaler. Ventilerande soffor och sängar. Ventilation i väggar och golv. Dubbla temperaturgivare. Effektvakt. Kabes prisbelönta manöverpanel, Kabe Smart D, ingår som standard. Med Smart D kan man enkelt styra värme, belysning samt hålla koll på alla övriga funktioner. Som tillval till Royal-vagnen finns Smart D Remote, en funktion som gör att du är uppkopplad mot din husvagn med en app och din mobiltelefon som gör att du kan styra de flesta funktionerna med din mobil. Sammanfattningsvis är Kabe Royal en husvagn med mycket hög standardutrustning, bekväm att bo i och trygg att dra på vägen. Välkommen in du också till en av våra duktiga återförsäljare och provsitta en av våra husvagnar.